Ja, varmt välkomna eh, till denna presentation av Jessica Martinsson som är vd för branschföreningen Sweden Bio. Eh, de har kommit ut med en riktigt, riktigt bra eh, branschrapport. Vad som försiggår den här branschen helt enkelt. Eh, så att, eh, jag lämnar ordet direkt till dig Jessica. Varsågod. Tack för en fin introduktion och väldigt fina ord om rapporten som jag kommer presentera delar av. Men jag tänkte faktiskt börja i en helt annan ända. Det här är tre farbröder som inte är vår styrelse. Utan det är tre personer, varav den ena är ganska känd. Alexander Fleming, som brukar vara berömd för att ha upptäckt penselinet. Det som ganska få är medvetna om, det är att Fleming, han botade eller behandlade inte en enda patient. Det som istället behövdes var två personer som hade förmåga att på ett mer industriellt sätt kunna ha kompetens att eh, rena fram eh, rent penicillin i eh, rätt eh, mängder för att det skulle vara kliniskt relevant. Det jag försöker säga med den här analogin det är att eh, läkemedelsutveckling och life science är så mycket mer än den ursprungliga innovationen. Det krävs ett lager av industriell kompetens för att det också ska kunna bli en produkt som kan nå eh, patienter och, och göra skillnad. Så vem är jag? Eh, jag är nytillträdd som vd och eh, general director general för Sweden Bio. Men jag har en erfaren lång erfarenhet från branschen som läkemedelsutvecklare. Jag började på 90-talet på Pharmacia Appion då i Uppsala. Jag var med på det som blev Biovitrum, som sedan mera blev Sobi. Men 2009 så var jag med och startade ett bolag som heter Sprint Bioscience, som vi tog till First North. Vi har också gjort ett antal licensaffärer i det bolaget, i preklinisk och onkologisk forskning. Och med den här ganska breda erfarenheten från svensk life science så anser i alla fall jag att jag är en lämplig person att leda vår organisation framåt. Vad är det vi sysslar med och organiserar? Vi har 340 lite mer medlemsbolag. Vi finansieras helt av de intäkter och medlemsavgifter som våra medlemmar betalar till organisationen och ett ganska litet kansli, men får mycket gjort för pengarna. Vi eh, organiserar egentligen hela ekosystemet, från minsta startup, eh, med en person som sitter i en inkubator, eh, till de större eh, life science-bolagen och läkemedelsföretagen som finns aktiva i Sverige. Vi har också en, en stor andel av eh, ekosystemet som jobbar med stödjande, <coughs> stödjande aktiviteter som till exempel patent, juridik, Eh, corporate Finance, eh, Penser är faktiskt en av våra medlemmar vilket vi är väldigt stolta och tacksamma över. Eh, så vi samlar hela ekosystemet eh, och vill att hela ekosystemet ska utvecklas, inte bara de som för tillfället råkar vara våra medlemsbolag. Och vårt arbete vilar på tre ben eh, som består av nätverk, kunskap och eh, policy. Och jag tänker ge några exempel av vad vi gör inom de här tre olika benen, så ni får en lite förståelse för vad det är vi försöker åstadkomma. Nätverk är naturligtvis det som våra medlemsbolag i eh, största utsträckning eh, ser och tar nytta av. Där har vi både interna nätverk men också nätverk utåt mot ett internationellt community. Där vi till exempel har den här bilden här. Ska se om jag lyckas peka på den. Eh, kommer från vår allra senaste nätverksmiddag där vi samlade cirka 250 deltagare från våra medlemsbolag. Från startup till big pharma via eh, bank och eh, IP-människor. Eh, ett väldigt uppskattat event. Eh, men någonting som också spelar roll för branschen är att vi eh, driver ett eh, partering-event det största som finns i Norden, Nordic Life Science Days, som kommer äga rum eh, i eh, Köpenhamn i november. Och där får våra medlemsbolag och naturligtvis alla andra eh, delegater som kommer på mötet tillfälle att träffa investerare, Pharma Scouts, potentiella samarbetspartners. Eh, och det här är en jätteviktig del för att utveckla ekosystemet. När det handlar om att samla kunskap eh, så är jag ju här lite för att presentera den här rapporten som vi har publicerat. Eh, den handlar om den läkemedelsutvecklande pipelinen som finns i Sverige. Men vi håller också ett antal kurser och seminarier för våra medlemmar. Till exempel ett som kommer att vara i nu under hösten, som kommer att fokusera på business development inom läkemedelsbranschen. Policyfrågan är naturligtvis viktig också för våra medlemmar. Där är ju många väldigt beroende av europeisk lagstiftning naturligtvis. Det är en fråga som vi kommer driva framåt under hösten. Det finns ett förslag på en europeisk ny lagstiftning som eh, har element som inte eh, kommer vara helt positivt för små bolag, där vi försöker driva opinion i den frågan. Och här är jag som deltog på eh, Trading Direkt, Healthcares sändning för några veckor sedan och diskuterade frågan. Vi kommer också hålla ett seminarium eh, i slutet på juni eh, som ni, säkert kan, eh, som ni kan absolut gärna kan anmäla er till om ni är intresserade av de här frågorna. Så, det var introduktionen. Nu kommer vi komma till det fina och eh, juicy som jag hoppas att ni är här för att lyssna på. Det är vår rapport, eh, The Swedish Drug Discovery and Development Pipeline 2023, eh, där vi har samlat in data på över 500 projekt som pågår i svenska bolag eh, i eh, 159 olika företag. Bolagen ska ha sin eh, hemvist i Sverige. Eh, därför är AstraZeneca, som har sitt huvudkontor utanför Sverige, inte medräknade i den här rapporten. Eh, vilket också naturligtvis påverkar total, eh, totalen. Jag eh, kommer att komma tillbaka till den här, men jag skulle bara vilja mappa upp lite i vilka faser våra projekt befinner sig i. Eh, det är en lite, liten stil här, men jag hoppas att ni kan se. Discovery Preclinical, fas 1, fas 2 och fas 3. Eh, där vi ser att vi har mycket intressanta eh, projekt som pågår i ganska tidiga faser. Eh, många av dem som då finns i bolag som ännu inte är eh, noterade. Eh, det är också mycket prat om eh, avancerade terapier och eh, nya typer av modaliteter. Men vi vill ändå påpeka att eh, i de här tidiga faserna så är fortfarande... Det är det här som är det senaste som kommer eh, i vår svenska pipeline. <hör> fortfarande små molekyler. Eh, så det är fortfarande basen för väldigt mycket läkemedelsutveckling, både i Sverige och internationellt. Så hur ser ekosystemet ut? Eh, en väldigt stor andel eh, av projekten kommer som direkta spin från akademisk forskning. Här är vi väldigt duktiga på det här i Sverige, att ta våra akademiska upptäckter och Eh, skapa bolag och affärsmöjligheter. Men det finns också en ganska stor eh, andel av bolagen som kommer från rena spin från andra bolag men också helt oberoende eh, bolagsbildningar. Finansieringsformerna eh, är ju egentligen två former där vi har de eh, privata och de publika bolagen. Eh, där det fortfarande är ungefär 50 procent som finns kvar som eh, privata onoterade bolag. Men ungefär hälften är publika och då fördelade på, på First Norths eh, huvudlistan och på Spotlight. Vad jobbar vi med då? Eh, precis som ute i världen så är onkologi den absolut största eh, indikationen och varit under lång tid och har också varit det i Sverige. Men där som vi är starka i Sverige är inom neurologi och CNS. Till exempel där vi då har våra bolag som faktiskt har tagit fram nya läkemedel inom till exempel Alzheimer. Så det är ett starkt område i Sverige. Sen har vi ju på de andra platserna lite varierande över åren vilka som brukar vara de toppkandidaterna. Men infektion, immunonkologi är ju en viktig eh, parameter som kommer in eh, på senare tid. Hur ser vårt landskap ut då? Vi eh, har ett lite speciellt system i Sverige där vi har väldigt många små bolag. Eh, de här bolagen kanske är ja, men under tio personer. Det kan ni också tänka, det ger inte slagkraft för att bygga ett stort bolag. Men det vi har är ett väldigt starkt nätverk av eh, småbolag och cro som också står för väldigt mycket av den industriella kompetensen. Så lo, ni ska inte bara stirra på det här antalet personer. Vi har diskuterat det tidigare i under dagen att hur viktigt teamet är. Men väldigt mycket kompetens finns att tillgå för de här småbolagen i det här svenska ekosystemet där många CRO-bolag är startade av gamla industriforskare som, som väljer att göra det här på kontraktsbasis. Och vi föredrar att prata om Sweden Incorporated eller Sverige AB i den här kontexten. För gör man parallellen med de stora farmabolagens pipeline så finns det en ganska stor likhet hur projekten fördelar sig över de olika faserna. Och också i antal projekt. Så faktiskt är det så att vi lyckas ändå driva en Big Pharma-portfölj i det här landet. Jag skulle vilja att vi tittar på en specifik sak som, som jag tycker är en viktig spaning att ta med. Den mörk, blå eller mörk, mörkgröna här, är det som... penselgröna stapeln är det som kallas för prekliniska projekt, det vill säga innan de har nått klinik. Det är här vi har en väldigt stor andel av våra projekt. Här saknas de. Det är också en konsekvens av åratal av downsizing av preklinisk forskning inom stora bolagen. Där de då har en uttalad affärsstrategi att köpa in projekt. Så skillnaden mellan de här staplarna är ju en väldigt stor affärsmöjlighet som vi inte ska glömma bort. Det vi också behöver konstatera är att det här är ett tidiga projekt som än så länge inte har kostat så stora investeringar. För att driva dem framåt i värdekedjan kommer det självklart behövas större tillgång till kapital. Och det kapitalet behöver Sverige bli bättre på att hitta utomlands. Vi pratar mycket om svensk innovation och det här är reda siffror på att vi faktiskt är väldigt duktiga på det här. Här har vi då en summering av antalet projekt som kommer ifrån de, eh, våra europeiska konkurrenter, där Sverige då, eh, seglar upp på en väldigt snygg femteplats eh, bakom väldigt tunga eh, life science-länder som Storbritannien, och Schweiz, och Tyskland och Frankrike. Så det här visar ju verkligen på vilken enorm innovationskapacitet vi har i Sverige. Vi kan också notera att Danmark, som också är ett, ett relativt litet land, har ju ett antal stora danska industrier eh, som, som vi inte riktigt har kvar i Sverige. Förklarar det. Eh, en observation som man kan göra i de här olika portföljerna mellan Sverige och Danmark är att Danmarks portfölj i ganska stor utsträckning faktiskt är inlicensierad. Eh, medan vår portfölj i Sverige verkligen har byggts upp baserat på svensk innovation. Så tillbaks till det som är den viktiga frågan då. Hur hittar vi de investeringar som är värda att bygga vidare på? Eh, och det här är naturligtvis lite av min egen personliga reflektion kring frågan. Eh, jag har ju varit i branschen, inte bara i den här rollen, utan eh, som läkemedelsutvecklare eh, i min karriär. Och jag vill också då återkomma till det faktum att eh, Teamet eh, behöver ha kompetens att driva industriell läkemedelsutveckling. Eh, tillbaks till Fleming som gjorde en fantastisk upptäckt men som inte själv hade förmåga att ta det till patienter. Eh, sen skulle jag också vilja att, att lyfta frågan kring eh, immaterialrätt. Eh, där stirrar vi oss ofta ganska blinda på bara patentansökningar men immaterialrätt är någonting mycket, mycket större. Förutom patent så handlar det om var bolags varumärke men också vad som faktiskt kan vara företagshemligheter. Det är inte självklart att ett bolag behöver ha en patentportfölj för att kunna ingå ett licensavtal. Det finns många exempel där de, bolag, de stora bolagen kanske inte riktigt tycker att projektet är redo att patenteras även om man som uppfinnare tycker att det är viktigt. Så det där är en, en, en aspekt som vi behöver diskutera mera och, och belysa. Men den allra viktigaste är naturligtvis hur har företaget tänkt sig att de ska göra pengar på sin materialrätt? Och hur är den affärsmodellen synkroniserad med patentportföljen? Sen har vi naturligtvis att det måste ligga en affär i grunden. Går det som investerare att förstå hur har bolaget tänkt? Eh, göra, att ha en differentierad produkt gentemot eh, konkurrenterna. Hur ser konkurrensen ut? Eh, ibland kan man ha en, en fantastiskt fin eh, idé men som inte riktigt löser en, en, eh, ja, en reell eh, medicinsk fråga. Eller att det finns tillräckligt många som är beredda att betala för eh, produkten. Eh, så med de här orden så, så tänkte jag att jag eh, vill tacka för mig. Jag vill tacka er som investerar i Sverige AB, bygger kunskap och bygger framtidsutsikter för Sverige, för svenska bolag, för patienter. Så vi är väldigt tacksamma för det. Och tack för ordet. Stort tack, Jessica, och en otroligt intressant presentation. Jag tycker det är värt en applåd.